Hej! Idag ska jag prata lite mer om coronavirus och andra virus. För att skydda sig själv mot coronavirus och andra virus ska man ta hand om sin hälsa. Det bästa sättet att ta hand om sin hälsa är att följa sunna. Därför ska jag dela med er några sunna. Första sunna är: när du vaknar ska du ta bort sömnen med handen. Så här. Andra sunna är: när du vaknar ska du rengöra din näsa för att djävulen övernattar där. Tredje sunna är: när du vaknar ska du inte röra någonting först när du har tvättat händerna. Det här är allt jag vill säga för idag. Hej då!